Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Den här håller på att ramla av. Jag ska bara morgna mig lite till. Sen ska jag gå upp. Så att jag hinner att bli färdig i tid till vi ska köra. Idag ska vi på kattutställning. Så vi ska till Malmö. Vi ska titta på sådana som du, Selma. Sådana som du. Jag har den här klänningen som jag tror att jag vill ha på mig. Dock är den så här jätteurringad. Jag har faktiskt aldrig använt den här klänningen. Men den är så konstig för... Alltså så här, oj, förlåt Selma. Så här, den inre delen hänger ut. Den här delen här åker liksom ut jättelätt. Den är inte fastsydd på något sätt. Så den blir liksom inte så. Jag får försöka fixa det någon gång. Jag ska ha strumpbyxor till. Jag hade velat ha alltså sån här typ rutiga, men jag vet inte, jag tror inte jag har kvar dem. Jo, det har jag. Men jag får typ ha dem ovanpå ett par andra, annars blir det för kallt. Jag behöver gå ut och kolla i spegeln bara. Var detta fint? Ja, det var det. Vi ska kolla spegeln bara. Gör det. Det är lite svårt att se. Jag har så mycket saker i vägen. Ja, men det var ändå ganska fint. Alltså jag älskar såna här. Som pixar. Det är bara kvinnor som har påpekat att jag fick mig. Men män brukar inte märka sånt. Nej, men jag får faktiskt 30 centimeter. Ja, men alltså ditt hår är fortfarande långt. Ditt hår är fortfarande långt så de tänker bara att man har långt hår. Ja, det kan vara det. De hade nog reagerat om du hade liksom, alltså, klippt en kort frisyr. Ja. Men nu är det är ju samma frisyr, bara att det är kortare liksom. Ja. Ja, du tänker att frisyren har ändrat sig. Ja. Så det säger du, det ger fortfarande samma... vibe. Ja. Eller det tycker jag ju egentligen inte, men en man hade nog tyckt det. Ja. Eller så ser de dig som någon sån här competition, så de vill inte ge dig komplimanger. Det är klart, men jag vill ju synas på kontoret. Ja. Vad känner du där? Min sambo är arg på mig. För att jag råkade göra om min telefon och så hade jag lagt den i sminklådan, stängt lådan och sen kunde vi inte hitta den. Så jag har inte ens knutit mina skor. Sitt ordentligt, nu kör vi. Ja, men jag ska knyta skor. Om vi krockar nu så bryter du benet. Nice. Kolla på hunden. Så söt. Nu ska vi gå bort till Malmömässan. Det ligger här bakom. Det är kul, den där har lagt sig under sängen. Ja. Kolla på den här lilla söta. Ja, det är jättetillåtelse att filma. Kolla denna. Som man sover. Sebbe vill ha barn på den här. Stor som en häst. Nu har vi varit på kattutställningen och vi har hittat bilen. Så nu så ska vi köra till Trelleborg.
Ha en okänd katt. Ska du flytta in här? Du vet hur jag tar Sigurd, jag ska hela kräma sig så sitter han brålar på andra sidan. Nej, jag vet inte var de kommer. Men vem är det som gör där? Jag är bara 18, men jag är 18. Nej, ni får ta in den. Ja, då Sigge hatar den. Så. Jag kollar när kom Sigge där. Nej, jag jobbar med det. Oj, och det är en tops. Ska vi se om då kanske man får sätta igång matchen här då. Nej, kolla vad som är sån, tops. Om jag tittar på matchen här med så vill jag inte titta på den här. Den är ju jättebusig. Mm, så är den. Du busar lite med sig. Ja, nu tog den topsen. Den tog topsen. Ja, det gör vi. Olle älskar att leka med tops. Så det är en av hans tops som ligger här. Det är inte jag som har tappat den här pilaten. Det är inte så att han försöker äta den då. Han såg lite sur ut. Ja, gott med tops. Ja. Väldigt socialt. Nej, du får inte öppna med något. Då ska vi gå in. Ja. Du får inte in här. Sigge kommer att facka den alltså. Du får gå nu. Du bor inte här. Ska vi ta med den hem? Nej. Ta upp Sigge när vi kommer in. Den vill ju prata med Sigge. Ja, de pratar ju hemma ute på terrassen. De brålar så de vill. Kolla, den är ju intresserad. De Nu får du faktiskt... Mm. Jag vill inte mysa, jag vill bara prata det. Hejdå. Hejdå. Du får gå hem till din familj. Ja, hej då. När vi var på kattutställningen så fick vi med hem så här smakprov på kattmat. Så jag tänkte att jag ska testa och ge till mesarna. Vill ni provsmaka? Det här var bantningsmat. Så vi behöver en sax. Det är inget godis med isen, alltså det kanske inte är så jättekul. Var det gott? Var det gott? Det var det nog. Tyckte ni om bantningsmaten? Alltså det är bara foder som hjälper dem att hålla koll på sin vikt. Men vi tänkte vi använder det som godis. För då är det heller inte, eftersom det bara liksom är mat, så blir de inte så här lika dåliga magen heller när de äter det. Som de kan bli av godis ibland. Och de tror ju att det är godis. Jag brukar lura Siri så här. Hon är i köket, hon ser att jag öppnar deras tunna där maten ligger i. Hon ser att jag tar deras mat. Hon ser att det ser ut som deras mat. Men hon tror ändå att det är godis. Det går inte att lura Selma, hon går inte på det. Men ser jag. De tyckte om det. Ja. Mm. Det är bra. Ni kan få lite till. Det kan ju vara ett bra godis då. Ja. Ser du också? Ja. Jättegott. Jag också. Ja, jag tyckte också det var jättegott. Jag tog några tuggor där. Jag gjorde aromer. Ja. Mm. I love some sweet aromas. Oh, det är så bra med sådana. Tönt. Vi kommer alltid hem så himla sent när vi är iväg. Jag somnade typ nästan innan också för vi alla satt i soffan och såg på en film och jag typ så här halvsov på Sebbe. Nej, fan, nu glömde jag ta ut mina linser.
Alltså vi såg en sån sjuk stor katt på utställningen. Jag filmade den, men jag tror inte man kan se hur stor den liksom var. Alltså, den låg i så här två burar. Och den var typ större än de två burarna. Sebbe vill ha en sån. Så han sökte upp uppfödarna. Vad är det? Va? Vad är det? Har det hänt något? Jag hade hoppats på att det var, alltså att det skulle vara lite fler nakenkatter, man har bara två stycken. Nu har katterna legat och sovit hela dagen när vi har varit borta. För det gör de när vi inte är hemma. Så nu när vi kommer hem så är det full rulle. De kommer springa runt och slåss och busa. De är ju liksom aldrig så här vilda och galna när vi inte är hemma. Då är de väldigt lugna och alltså sover bara. Det är bara när vi är hemma som de jävlas. Alltså jag vill så gärna att min oljerengöring ska ta slut, för att jag tycker inte om den. Jag tycker inte om en oljerengöring som inte går att tvätta bort med vatten. Denna är en sån. Så jag måste så här använda någonting för att dra av den så här. Jag tycker inte om det. Jag brukar också så här ta lite mer än vad jag kanske behöver varje gång jag använder den. För att den ska ta slut snabbare. För att jag har en backup. Och den tycker jag om skitmycket. Så jag vill liksom använda den. Den här rengöringen har jag använt ett tag nu. Och den funkar väldigt bra. Men jag tror att när den är slut så ska jag nog återgå till CeraVe's rengöring. Antingen att jag köper deras sån här oil foaming cleanser igen. För att den tyckte jag om väldigt mycket. Eller om jag köper deras soft foaming cleanser. För alltså, deras rengöringar är så bra. Man får jättemycket produkt till ett väldigt bra pris. Jag blev väldigt pigg nu när jag körde hem. Så jag kommer behöva poppa lite sömntabletter. Och så tänker jag att jag, alltså jag har ett poddavsnitt som jag vill lyssna på. För att jag lyssnar på dem i rätt ordning från början till slut. Men så skulle jag lyssna på det igår. Men det är lite så här, alltså lite typ läskigt. Och det var många som hade skrivit i kommentarerna så här att det var väldigt obehagligt att lyssna på. Och då vill jag inte lyssna på det när jag ska sova. Så jag tycker inte det riktigt är så här läskigt med typ skräckfilmer och så här. Typ som jag brukar ganska ofta så här titta på typ American Horror Story innan jag ska somna och har inget problem med det. Men vissa saker tycker jag är lite obehagligt och då är det typ så här verkliga, men vad fan, jag får inte ut någonting. Så här verkliga saker. Och just det avsnittet handlar om så här folk som försvinner och går vilse och aldrig kommer tillbaks. Alltså man aldrig hittar dem igen i olika nationalparker i USA. Så vet inte. Det kan man inte alls är obehagligt. Och jag vill heller inte hoppa över avsnittet för att jag vill lyssna på dem i rätt ordning. Så vi får se hur det blir med det. Det var så sjukt mycket produkt i den här. Jag tänkte så här, men jag har verkligen försökt trycka ut allt som jag bara kan. Men alltså det bästa tipset någonsin, det är att klippa upp sina produkter. För det ligger så mycket i. Alltså sjukt många fler användningar finns kvar av produkten. När man verkligen tror att den är slut. Men det får vara allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!